Praticamente o chiudi posta e sombras. Nu är det här är olagligt förstås. Mycket olagligt. Det är väldigt skakigt så här. Nu upp i 300 där. Ja. Där passerar 336 eller något. Ser vi en kollega till dig där. Ja, nu vänder han sig om på cykeln. Och gestikulerar dem mot... Är det här vanliga grejer att folk gör såna här saker? Nej, det är inte. Men det har ju blivit en liten kultur där det finns en del som showar. Vad kan man säga?